Annika Nordström är programledare, Britt Ling, Axel Falk och Mats Grundberg tolkar såväl Birger Sjöberg som Federico García Lorca cirka klockan 22 ikväll. Två populära visdiktare och poeter som förenas av ett intresse för månen och dess mystiska sken. Kärlekens mystik ägnar sig det sällskap åt som sökt sig till en avlägset belägen egendom för att komma undan en smittsam sjukdom som härjar i landet. Handlingen i den italienske 1300-talsförfattaren Boccaccios novell är i kvällens film förlagd till sekelskiftets Spanien. Cirka 22:35 beräknas den gamle rike mannen bli bedragen av sin vackra hustru. Då inträder den passionerade älskaren i handlingen och triangeldramat kan börja. De ungefärliga starttiderna ikväll beror på fotbollsmatchen som ligger närmast. Det ska om en liten stund bli Europacupfinal.